Hej, mitt namn är Jen och SVT can suck my dick. jag har jobbat på en video, en reaktionsvideo till Tranståget som Uppdrag granskning släppte via SVT. Men SVT tyckte inte det var så himla roligt att jag hade med klipp från deras program tydligen, trots att jag använde det i Fair Use. Jag hade klippt i det, det var jättemycket kommentarer, alltså det var liksom så här. Det var inte som att jag bara rakt upp och ner la upp deras skit. Jag vet bättre än så. Men de tyckte inte det var roligt ändå. Så nu är det tredje gången jag redigerar den här videon. Jag menar, jag vill fortfarande släppa den här videon. Men jag kommer däremot inte kunna ha med klipp från SVT. Men de har däremot lagt upp deras manus till hela det här, den här dokumentären. Så vi får bli lite dramatisk uppläsning av vad som händer, antar jag. Jag beklagar över att ni måste se mig så här. Jag tänker inte sminka mig och vara lycklig över att jag måste redigera den här för 50:e gången. Bara för att SVT are monkeys. Liksom. Ja, så nu kan vi klippa till en gladare igen som inte visste vad som låg framför henne. Tack för att ni kollar. Jag har, om ni vill stötta mitt arbete så får ni jättegärna prenumerera på min kanal, gilla den här videon, och jag har även en PayPal. Jag vill tacka Mikael för din donation på 200 kronor. Mycket uppskattat. Let's get started. Mika. Inledningsvis, tom scen. Alltså, att vara testkanin, det är ju att de, vården, vet inte vad de håller på med. De har ingen vetenskap bakom detta. De prövar på en ung generation som har hela livet framför sig och ser vad det blir av detta. Jag vet, jag känner inte till något annat område inom medicinen där man prövar en behandling på det här viset. Jag blir bara arg. Jag tycker att det är fruktansvärt oansvarigt. Slutscen. Programledare. Det här är hårda ord och rösten av en person som önskar att vården inte hade gått henne till mötes. Att hon aldrig hade genomgått behandlingen inom svensk sjukvård. Hon kommer få leva med konsekvenserna av det för resten av sitt liv. Det här handlar om flickor som är unga och som fått hjälp. Kanske för att vården ville väl och man trodde att man gjorde rätt. Och det är här som är det första problemet, att man trodde att det var rätt. Varför tror man blint på att det skulle vara rätt lösning? Att ändra en ung persons kropp och gå in och förändra i deras hormoner, fördärva deras kropp och psyke. För att man tror. Det har inte funnits tillräckligt mycket forskning på ämnet för att man ska vara helt säker innan man förstör en ungdoms liv. Programledare. Att inte känna sig hemma i sin egen kropp är ett enormt lidande. Jag tror inte att det finns någon tonåring som känner sig säker i sin egen kropp. Och jag tror att det är lite grann vad det är att vara tonåring. Jag tror att det är fullkomligt naturligt. Många känner sig utsatta och diskriminerade. Kvällens reportage handlar om ett ämne som är känsligt och som hittills inte diskuterats öppet i Sverige. Jag kommer inte att följa den här personens resa. Det här är en person som trodde sig vara trans, gick igenom operationen och nu ångrar sig. Det finns jättemånga sådana stories. Jag kommer länka en jättebra story. Som ni kan kolla på. Är en person som väldigt tidigt fick för sig att, jag vet inte om det var en kille eller tjej. Jo, tror det var en kille då som fick för sig att han var tjej, gick igenom. Och föräldrarna, de gick honom till mötes. Och typ, okej, men då gör vi rätt. Och sen så har han levt som det andra könet i 30 år och nu är han starkt emot hela grejen och han driver en hemsida som heter Sex Change Regret, tror jag. Det finns många
såna här stories, men de som pratar emot transfrågan, speciellt de som ångrar sin transition, de får väldigt mycket skit därför att man anser att de pratar emot de transpersonerna som inte ångrar sig liksom. Och de transpersonerna som har mått bra av en könsförändring. Medan det inte riktigt är grejen. Min åsikt är ju att transpersoner existerar. Det är ett medicinskt fenomen. Det är ett medicinskt fenomen som är väldigt allvarligt. Däremot så är det väldigt ovanligt. Och idag så har det blivit mer av en trend. Vilket har gjort att det finns människor som tror sig ha den här diagnosen. När det egentligen handlar om helt andra grejer. Vården. Speciellt vården i till exempel Sverige, där vi är väldigt försiktiga och vill vara så goda. Så undersöker man det inte i den graden som vi bör undersöka det innan man då sätter de här personerna på hormoner eller börjar med könskorrigering. Det handlar om könsdysfori. Det lidande som uppstår där man inte känner sig hemma i sin egen kropp. Jag tror så här att, könsdysfori är en form av kroppsdysfori. Kroppsdysfori är när man inte känner sig hemma i sin egen kropp. Man kollar i spegeln och ser inte det man vet sig vara här uppe. Detta är samma sak som ätstörda, alltså typ anorektiker, dealar med. Detta kan också vara när du anser inte att du har en arm. Alltså du känner här liksom att jag är armlös. Men lösningen här är inte att hugga av armen, utan detta löser man via psykoterapi. Men i alla fall, könsdysfori, det är ett riktigt problem. Det är det som är den medicinska diagnosen bakom transfenomenet. Jag ställer mig skeptisk till ifall, precis som i fallet med kroppsdysfori, så ställer jag mig skeptisk till om just förändringen av kroppen skulle förbättra det. Man kan ju se att självmordssiffran fortsätter vara hög efter en operation. Och nu kan vi se att de som ångrar sig, det är många. Och när man ångrar sig så är det svårt att gå tillbaka. Till exempel nu som den här tjejen som ångrar sig väldigt mycket. Och det är så himla svårt att se och känna sig normal efter det. För att man blir väldigt androgyn och konstig liksom. Rösten och kroppen matchar inte. Och det kan vara väldigt fördärvande. Men sen så finns det människor som gynnas av könsingrepp. Men jag tror absolut inte vi ska lyssna på, i den här så handlar det ju om barn. Och jag tror aldrig att barn, speciellt tonåringar, har varit bekväma i sina egna kroppar. Och jag tror knappast att vi kan lita fullt ut på deras omdöme. Om vi kollar tillbaka på våra egna tonår så är det nog väldigt få grejer som vi visste. Men vi trodde däremot att vi visste allt. Man är väldigt säker på att man har rätt när man inte alls har rätt. För man ser världen på ett väldigt omoget sätt, helt enkelt. För att man är ung. Sverige har gått i bräschen för transpersoners rättigheter. Ända sedan 70-talet har det erbjudits medicinsk behandling och numera behöver man inte sterilisera sig för att byta kön. Sveriges största könsmottagning är på Karolinska universitetssjukhuset. Där behandlas vuxna på mottagningen Anova, barn och unga hos KID-teamet, grundat år 2000. Nej! Det ska inte finnas ett KID-team för könskorrigering och hormoner. Du ska inte ingripa
på tonåringar och barn för könsdysfori. Hjärnan är inte tillräckligt utvecklad liksom, för att göra ett sånt val för sig själv. Det kan handla om så mycket andra grejer. Det där är barnmisshandel, verkligen. Jag tycker absolut att det ska finnas psykiatri för ungdomar som lider av det här. För att de lider ju om någonting. Om det nu inte är könsdysfori så är det ju någonting som inte stämmer där man är villig att förändra sig själv på ett så fundamentalt stort sätt. Men vi ska absolut inte ge hormoner och vi ska absolut inte operera. Per Anders Rydelius är överläkare och professor i barn- och ungdomspsykiatri. Idag har vi sedan starten haft ungefär 650 ärenden och det har varit intressant, för i början var det kanske 5-10 per år. Men de senaste åren har det varit en väldig ansamling av nya remisser, nästan 200 per år. Så de sista åren har huvuddelen av de här 600 anmälts. Cecilia Deine. Jag jobbar sedan 99 med att utreda och bedöma och också behandla och koordinera könsbekräftande behandlingar av personer med könsdysfori. Man ser på mottagningen runt de mottagningar som tar emot personer under 18, så ser man att det är många fler personer som tillskrivs kvinnligt kön vid födsel, som alltså de har ökat mycket de senaste 5-6 åren. Då kan man fråga sig, vad är skillnaden mellan pojkar och flickor? Tenderar flickor på att följa trender mer än pojkar? Jag vet faktiskt inte. Jag vet faktiskt inte statistiken på detta, men... Rapporter. Vad tror du det beror på? Cecilia Deine. Ingen aning. Rapporter. Cecilia Deine utsågs 2016 till årets transhjälte. Hon är drivande i att utveckla vården för att hjälpa patienter som upplever sig som födda i fel kropp. Jag tycker inte att hon som överläkare med detta uppdraget att diagnostisera och hjälpa transungdomar ska få priser. Det här gör henne mer till en aktivist än något annat. Cecilia Deine. En könsbekräftande behandling innebär att man får hjälp så att kroppen blir mer, matchar mer med den könsidentiteten man har. Och då kan man, eller övervägande manligt könshormon testosteron ger ju ändå mörkare röst. Eller röst så småningom i ett manligt läge. Eller som man uppfattar som man är en man när man pratar. Det ger behåring på kroppen och så småningom behåring i ansiktet. Det kan ge mer muskler om man tränar, ger en viss förstoring av klitoris och manlig fettfördelning. Och testosteron gör en även mycket mer aggressiv. Jag tycker det är spännande att hon fokuserar på kroppsliga förändringar, men struntar helt i den påverkan som det har på psyket. Det är många som går igenom könskorrigeringsprocessen, kvinna till man, och upplever deras välmående, psykiska välmående blir väldigt omskakat. Per Anders Rydelius. Vi vet att de som söker för könsdysfori, de har ju ett lidande. De är deprimerade, de har ångest, de har oro. Om mitt lidande av könsdysforin är så uttalat att det hämmar mig i min dagliga funktion, ja då, om man då är överens. Och i vårt avseende så är det här då att ungdomen, familjen och professionen har samma uppfattning. Om vi alla har samma uppfattning, ja då bör man ge könsbekräftande behandling. Nej! Han säger det så klart och tydligt här. Det här om den här personen, den här unga flickan. Tänk dig att den här unga flickan är 15 år. Vilket är vad vi pratar om. En 15
Tänk att det här är en 15-årig flicka som har ångest, hon är deprimerad, hon har familjeproblem, hon har problem i skolan, hon har alla de här möjliga problemen. Det sista du ska fucking göra är att stoppa i hormoner i henne och börja en könskorrigeringsprocess. Vad gör ni? Det blir ju så himla tydligt att detta handlar inte om något könsproblem. Det handlar om en ung tjej som behöver hjälp. För att det är, vi har en ökning av mental ohälsa i Sverige och runt om i världen. Det här handlar inte om könsdysfori. Och om det är könsdysfori så kan detta hjälpa att gå till grunden av det. Gå till grunden av problemet. Hjälp henne att hitta styrka i sig själv. Bygg upp hennes självförtroende. Sätt henne på terapi. Det finns väldigt, väldigt mycket bra psykologer som kan hjälpa. Vi har antidepressiva medel om det skulle behövas. Se till att hon får ordning på sitt liv. Kolla på grunden av problemet. Och om det sen, när hon är 18 år eller äldre, fortfarande känner att okej, det är mitt kön som är problemet, då kan ni kolla på det, för då är hon stärkt i sig själv, hon har självförtroende och hon har till och med kunnat ha den styrkan att hon har gått igenom de här åren med, ja, alltså hon har liksom klarat igenom någonting. Då kan ni gå in och könskorrigera. Men det är det absolut sista. Och det ska aldrig utföras på en deprimerad, ångestladdad, ung barn. Könsdysfori är en psykiatrisk diagnos. Behandlingen internationellt vedertagen. Men det har hänt något de senaste åren. En ny och växande patientgrupp kommer till mottagningen runt om i landet. Unga flickor som vill bli pojkar. Vården och transpersoner vittnar om hur behandlingen minskar deras lidande. Men tänk om detta inte gäller alla. Om det finns de som egentligen behöver annan slags hjälp. Det finns föräldrar som är oroliga för just det. Flera av dem vill inte framträda öppet då barnen är minderåriga. Filippa. För oss kom det som en blixt från klar himmel. Vi hade aldrig någonsin upplevt att vårt barn hade varit något annat än en flicka. Inte på något vis. This breaks my heart. Tänk att du som förälder har uppfostrat den här tjejen. Du har skapat henne, eller fött den här tjejen. Tagit hand om den här tjejen, vuxit upp med den här tjejen. Älskat din dotter, den här flickan. Och sen så omhändertar vårdar den här flickan och säger nej. Du vet inte alls vad som är bäst för den här flickan. Vi bestämmer nu att hon är en pojke och vi ska proppa i henne hormoner och vi ska könskorrigera henne. Och du har ingenting du kan säga. Och den här flickan är så bestämd i detta att hon anser att du nu, som hennes mamma eller pappa, du är dum i huvudet som inte håller med henne. Du är transfobisk och du vet inte vad som är bäst för henne. Du känner henne inte, trots att det är du som har älskat och uppfostrat henne hela hennes liv. Nu är det vården som vet bäst. Pratar du ut om det så får du skit av både andra föräldrar, av media, av... Ah. Nej, det är hemskt. Sen vill jag säga det också, att det de säger här, att det kom så plötsligt. Att då vill jag återkoppla det här till det jag sa till början. Jag vet att transpersoner existerar, det är en riktig diagnos, det är ett riktigt medicinskt fenomen. Däremot, när detta är på riktigt, så märker man detta i väldigt, väldigt ung ålder på grund av att flickor och pojkar är väldigt, väldigt annorlunda i sin uppväxt. Och när du hör en riktig transperson så beter sig den personen mer som det könet som den tror sig vara eller känner sig vara. Detta är inte någonting som bara dyker upp puff puff, liksom. Kristoffer. För oss kom det ju som en stor överraskning. Vår dotter har mått dåligt i många år. Saker har varit motiga för henne i skolan och med kompisar och kanske i familjen. På många sätt i livet. Och detta ser man, som läkaren också sa, att det handlar ju om en allmän ångest och depression. Och den här flickan, liksom, hon har haft det motigt i alla de här områden.
är det inte mer rimligt då att gå in i de här områden och kolla på om det finns någon lösning för var och en? Och hjälpa flickan och få henne att känna sig älskad och räcka ut en hand till henne. Nu verkar det som att hon plötsligt själv har hittat en förklaring till varför det varit så motigt och att det är en annan könsidentitet helt enkelt. Det som är så tydligt med just att byta könsidentitet är ju att du kopplar bort dig själv från dig själv. Det kan ju vara som till exempel, det finns, jag kände en tjej i skolan när jag var ung som hade gått igenom en hemsk våldtäkt. Och en grej som hon fick göra då efter det var att hon bytte namn. Hon juridiskt bytte namn för att koppla bort sig själv från det. Och det är någonting som vi människor gör, speciellt ungdomar. Att man, eller när det finns en meme att tjejer som har gått igenom ett breakup liksom, att de klipper håret eller färgar håret eller typ så här. Man gör stora förändringar i sig själv för att man vill vara en ny person, man vill koppla bort sig själv från den här hemska händelsen eller den här, ja, att nej men det här var någon annan. Och jag tror att det också är en farlig bit av detta. Jens, så kom hon och berättade för mig. Och att hon var trans och att hon hade valt ett pojknamn till sig själv. Så det var så mycket aggressivitet kopplat till den här känslan. Så att jag hade svårt att lita på att det var just det. Och dessutom så hade det aldrig funnits något tecken på det här tidigare. Karin. Och hon ville att jag skulle hjälpa henne i kontakten med vården och sådär. Och jag fick inte säga något först till hennes pappa och familjen. Men jag... Och då var hon 17 och ett halvt och hade då remitterats till vuxenmottagningen direkt. Om att det 17 och ett plötsligt halvt och blev remitterad direkt till vuxenmottagningen när det gäller en sånt här beslut, det tycker inte jag är okej. Och fenomen. Man kan argumentera att det inte ens skulle, att 18 skulle vara alldeles för ungt. Jag menar, alltså, vad vet en 18-åring? Vad vet jag som är 23? Liksom. Frontalloben är väl inte utvecklad förrän man är 25? Rapporter. Det vittnar alla om att det plötsligt och oväntat i tonåringens liv och fenomenet har fått ett internationellt namn, Rapid Onset of Gender Dysphoria, ROGD, alltså en hastig uppkommen könsdysfori. Tidigare var det få personer med diagnosen könsdysfori i Sverige, men så hände plötsligt något. Antalet ökar år för år och 2017 fick över 3500 personer vård för könsdysfori enligt Socialstyrelsens statistik. Och man ser hur antalet unga sticker ut. Fler flickor än pojkar kommer till transvården. Samma utveckling syns också i många andra länder. RTE News. There has been a dramatic increase of the numbers of people who say that their gender does not match their biology. This is known as gender dysphoria. BBC News. And the demand has never been higher. BBC London has learned that between 2016 and 2017, there were just over 2,000 referrals to the clinic. Den som tror sig lida av könsdysfori kan själv skriva en remiss på nätet. Det kan ta månader av väntan för att komma till en könsmottagning. Utredningen tar runt ett halvår. När man får diagnosen börjar behandlingen och hormoner kan skrivas ut. Karin. Hon har nu fått testosteron under nästan hela det här året tror jag. I maj så kom hon hit. Då var hon i målbrottet. Så då hade hon ju antagligen tagit testosteron några månader skulle jag kunna tänka mig. Sofie, den läkare vi träffade ställde en enda fråga och det var, är du säker? Och vår dotter, då 15 år, sa ja. Då säger läkaren, då skickar vi en remiss till KID och grattis, vad modig du är. Inga uppföljningar, inga ytterligare frågor om hur har du kommit fram till det här, vad står det för, hur mår du i den här situationen, utan det var bara gratulationer. Nej, jag tycker detta är hemskt. Att fråga en 15-åring, är du säker? Det är väl klart att 15-åringen kommer säga, ja, klart jag är säker. Men en 15-åring vet ingenting.
den 15-åringen vet ingenting. Jag blir upprörd över den här frågan. Jag tycker det är hemskt vad vi gör med våra barn. Jag tycker inte att det här är någon lösning överhuvudtaget. Jag tycker att detta är framförallt ett feministiskt problem. Där feministerna faktiskt borde gå in och säga, nej men du är perfekt precis som du är som kvinna. Jag kan säga så här att när jag var ung så hade jag varit väldigt lätt utsatt för detta. Det finns en väldigt stor risk att jag hade varit en av dem som hade fallit för detta. Förmodligen för att jag är dum i huvudet. Nej men det finns en stor risk att jag hade varit offer för detta. Därför att jag var liksom väldigt tomboy, jag var bisexuell, jag hade ju en fläng av könsfrågesättning på mig själv. Att jag klippte håret kort och höll på. Jag kände att jag ville vara kille. Och det, jag tror också att det är väldigt vanligt. Jag tror att det här är en vanlig del av att vara tonåring och av att växa upp där. Att man experimenterar lite grann med sig själv. Och man försöker hitta sig själv och hitta sin könstillhörighet och hitta sin sexualitet och sådär. Men nu så ska vi gå in och korrigera i detta. Jag tycker det är fullkomligt orimligt. Det är allt för idag. That's all I can handle today. Nope. Kommentera gärna vad ni tycker om ämnet. Så ska vi se om det kommer fler delar. Det är en fan. Hur långt har jag sett på den? Ja, sett en kvart. Det är 3/4 kvar. Liksom. Så jag kan fortsätta kolla på den om ni vill se en del 2 och 3. Tack för att ni kollat. Tack för att ni stöttar. Bye!